Clueless Sweden har sett min video som jag gjorde till Anis Don Demina där jag roastade honom. Och han tyckte den var svinbra. Han började prenumerera på våran kanal. Han började följa mig på Snapchat. Och han började skriva till mig. Han vill ha hjälp med en diss track. Du tror säkert att du vet vem jag är. Men du har ingen aning. Det sägs att det finns två sidor av alla mynt. Nu ska jag berätta min sida av storyn. Clueless Sweden har sett min video som jag gjorde till Anis Don Demina där jag roastade honom. Och han tyckte den var svinbra. Han började prenumerera på våran kanal. Han började följa mig på Snapchat. Och han började skriva till mig. Han ville ha hjälp med en diss track. Han hade hört mina låtar. Och sett mig lite på YouTube. Men han hade framförallt lyssnat på min musik och han gillade det han hörde helt enkelt och ville ha min hjälp. Han hade utmanat Anis Don Demina på rap roast. Vad händer? Det ryktas om att du och jag ska göra lite rap-videos med varandra. Jajamän, det stämmer. Här och nu, i kameran, jag utmanar den här mannen på rap roast. De skulle alltså göra låtar mot varandra och han hade skrivit en vers men kände att han ville ha mer text. Men han fick skrivkramp och frågade mig, kan du tänka dig att skriva en vers mot Anis Don Demina åt mig, så kommer jag självklart säga att det är du som har skrivit, varit med och skrivit låten. Absolut, så jag gjorde det. Jag skrev en vers till Clueless Swedes rap roast, Körda slakt. Spela in den och skicka den till honom. Så här ska den låta. Och här har du texten. Så brukar jag alltid göra när jag ska skriva en text till honom. Att jag spelar in den så att folk ska höra, så att personen ska höra hur den ska låta. Inte bara se texten framför sig. För det kan vara svårt att bara ha en text och veta hur man ska rappa den. Så jag brukar alltid skriva texten, spela in den, skicka både text och ljudfil som ska höra hur den låter. När Clueless fick tag i den där ljudfilen, så ringde han upp mig och sa så här: oh my god, vilken jävla vers. Du kan inte tänka dig att gästa låten istället. Och jag sa absolut. Varför inte? Det här kan ge mig en bra push. Så att den versen som jag spelade in och skickade till honom, som var en typ av slask version, blev också slutresultatet. Det var den version jag använde i låten sen. Sen var det fler som ville hoppa på. Emilush och Vilda Väsby. Och det har blivit ett väldigt stort projekt. Sen så frågade Clueless Swede mig om jag kunde tänka mig att redigera musikvideon. Och jag sa absolut, det kan jag göra. Och alla filmer från sitt håll skickade till mig. Och så redigerade jag ihop det. Och sen smalde det till ganska ordentligt. Den har nu i talande stund över 2 miljoner visningar. Och väldigt många känner till mig på grund av det. Jag slängde även in i musikvideon ordet hashtag Debba Business. För det var det som jag hade sagt då i min första roast till Anis Don Demina. Och det var väl ett sätt för mig att provocera lite grann. För att jag vet att han kommer ihåg den där videon. Och att slänga in den texten vet jag skulle provocera honom väldigt mycket. Och det är sån jag är. Jag gillar att provocera folk ibland. Låten gick väldigt bra. Ett skivbolag hörde av sig och ville signa kontrakt. De släppte låten på Spotify. Sen så hörde Clueless Swede av sig och sa att den här låten går jävligt bra på Spotify.
och den kommer dra in ganska mycket pengar. Problemet var att Clueless hade avskrivit alla andras rättigheter och tagit hela låten till sig själv och skrivit under ett kontrakt där han äger allas verser och allas arbete. Även om det var jag som skrev min egen vers, spelade in min egen vers och även mixade hela låten, alla andras delar, så ägde inte jag någonting. Ägde inte en procent ens av låten. Clueless hade också skrivit på ett kontrakt där han gav bort 88% eller något sånt här, tror jag var, till skivbolaget, och han själv fick 12% av intäkterna. 12% resulterade i, jag tror det var 14 000. De här 14 000 hade Clueless Swede all rätt att ta till sig själv, för att enligt kontraktet så hade han avskrivit alla andras rättigheter och han ägde allas verser utan att vi ens hade godkänt det. Men i alla fall, så han hade skrivit på kontrakt och gav bort 88% av låten, fick sina 12% och det var 14 000 kronor. Clueless Swede sa till oss, för att om ni har sett hans video så pratar han väldigt mycket om att det var väldigt tjafs om pengar. Det är inte sant. Det är inte sant. Grejen är så här att Emilush började ifrågasätta Ninetone för att de tog 88%. Vilket innebär att Emilush tänker att borde inte ni ta 88% av Clueless rättigheter i så fall? Eftersom vi andra hade inte skrivit på något kontrakt. Men det var inte så det funkar, utan Clueless ägde hela låten och de tog 88% av den intäkten. Så om ni tänker att Clueless fick 14 000 på 12%, då kan ni tänka er hur mycket Ninetone fick. Och de hade egentligen inte gjort någonting. Utan det var jag som gjorde musikvideon. Vi alla hade skrivit våra egna grejer. Vi hade filmat våra egna grejer. Och det var tack vare Clueless Swedes YouTube-kanal som pushade upp den här högt upp på Spotify. Clueless vill inte vara osams med någon, och han är en principfast människa. Jag bad aldrig om en enda spänn, men Clueless ville liksom att alla skulle dela lika, så att han tog sin andel och delade på 4, vilket är väldigt generöst. Han hade inte behövt göra det, men han ville göra det. Det var ingen som tvingade honom till det, det var ingen som tjatade till så att han skulle göra det. Han ville göra det av principfasta skäl. Clueless har väldigt mycket principer, tror det eller ej. Och en av de sakerna är att det ska vara lika för alla. Så han ville ge alla sin andel och alla fick sin andel. Jag tror jag fick lite mer än 3000 kronor. Och mitt skivbolag fakturerade ut det till honom. Så han betalade de pengarna till dem. De pengarna gick sen till att göra en guldskiva som kostade, ja, nästan, jag tror det kostade typ 3000 att göra en sån skiva. Så jag har aldrig fått några pengar för det. Däremot fick jag min guldskiva som hänger på väggen, som jag är väldigt stolt över. Sen fortsatte då det här rap-roastandet, och man roastade folk fram och tillbaks. Vi gjorde även en låt som heter KO. Där så ryktas det om att det var jag som fuckade upp hela projektet. Om jag ska vara helt ärlig, hela det här projektet blev uppfuckat av Anjo. För bara några dagar innan releasen, innan vi ska släppa den här låten, så gör Anjo sig ovän med Anis. Anis ger då mig ultimatumet att kicka Anjo från låten. Folk börjar tröttna på Anjo. Men jag var blind. Jag tyckte så jävla mycket om Anjo. Jag tyckte han var jävligt skön och allting. Så att jag bara, nej, jag kan inte. Anis, jag är ledsen, du får hoppa av låten. Men det stämmer inte. Det var inte jag som gjorde det, utan det är väldigt lätt för folk att skylla på någon annan. Anis Don Demina gillade inte mig. Han ville inte att jag skulle vara med i den här låten. Så att han började ställa krav på Clue. Och säga som så att antingen kastar Anjo eller så hoppar jag av. Och som jag sa innan, Clueless är en väldigt principfast människa. Han håller till sina principer, det ska vara lika för alla. Clueless är en sån människa, vilket är en bra egenskap.
Så när Anis Dondemina satte ett ultimatum på honom så sa han att du bestämmer inte över mitt projekt. Vill du lämna så varsågod. Jag kan inte kasta någon bara för att du vill det. För det är inte ditt projekt. Du är bara en gäst. Och Anis hoppade av. För att inte jag hoppade av. Och det ska jag såklart tacka Klullis för att han lät mig vara kvar. För det var hans projekt. Men att få det låta som att han tar mitt parti för att vi är vänner, det stämmer inte. Klullis har principer och han känner att du ställer inte ultimatum på mig på mitt eget projekt. Det här är mitt projekt. Du är en gäst. Du bestämmer inte. Så vill du inte vara med så får du hoppa av. Det är upp till dig. Antingen är du med och Anjo är med. Eller så hoppar du av. Jag kommer inte kicka varken... Han ville kicka varken mig eller Anis. Han kickade inte någon av oss. Anis hade ett val. Han valde att hoppa av för att jag var med. Okej, Jocke blev irriterad också över det här. För Jocke ville hellre ha med Anis. Och i det här fallet så väljer jag att ta Anjos sida. Och jag kickar Joakim Lundell. Och det här med att Jocke hoppade av för att han inte gillar mig, det stämmer inte heller. Utan Joakim Lundell var väldigt mycket uppe i det blå och hade väldigt stora planer. K.O. skulle bli den fetaste låten och musikvideon någonsin. Svensk rap-historia typ. Och vi planerade väldigt stora projekt. Joakim Lundell sa att han skulle slänga in, jag tror att någonstans mellan 10 och 20 000 kronor i budget på kläder och inspelningsmaterial och bilar och allt möjligt. Och Riley skulle filma allting med sin dunderkamera. Tiden gick och ingenting hände. Projektet sköts upp och sköts upp och sköts upp. Och vi andra, vi var väldigt hypade och vi var så här: vi kör nu, låten är klar, den är fet, nu börjar vi med projektet liksom, det här kommer bli dunder. Men Joakim Lundell var väldigt, väldigt upptagen. Det tog 3 ombokningar för att få honom att komma hem till mig och spela in sin vers. Jag satte mig ner och skrev en vers åt Joakim Lundell. Det är alltså min text. Jag gjorde samma sak där. Jag spelade in den först. Skickade den till Jocke så han fick lyssna på den. Han lyssnade på den om och om och om igen i flera dagar. Sen bestämde vi oss för att han skulle komma hem till mig och spela in den versen. Vi bor i samma stad. Vi båda bor i Norrköping. Så jag hade kontakt med Daniel. Som är Jockes typ av manager eller någonting. Och vi bokade upp en dag. De ringde och sa vi kan inte. Vi bokade upp en ny dag. De ringde igen och sa vi kan inte idag heller. Så vi bokade upp en till dag. Och här så låg jag på Jocke som fan. För de skulle komma någon gång på eftermiddagen. De sa vi kan inte. Då sa jag när kan ni? Jag skiter i om det är mitt i natten. När kan ni? Ja, vi kan vid 11 snåret. Så de kommer hit vid 11:30 på kvällen. Och vi börjar spela in. Joakim Lundell och Daniel kom hit. Och vi hade det ganska trevligt faktiskt. Och både Daniel och Jocke är jävligt schyssta personer. Vi spelade in, vi hade kul och resultatet blev helt okej. Grejen är att Joakim Lundell är inte någon van rappare och kanske inte har takten i blodet 100%. Så jag fick ju ha min vers bakom när han spelade in så att han fick lyssna på min samtidigt som han spelade in sin vers. Därefter så fick jag ta ord för ord och klippa in på rätt plats så att de skulle matcha min vers som låg under. Efter det så kunde jag ta bort större delen av min vers. Jag sparade några ord ibland för att det skulle låta konstigt i mixen. Jag skickade även vidare till Emil Lush. Emil Lush fortsatte finslipa på den och la till egna delar i den. Och resultatet blev jävligt bra. Sen kommer vi till Jockes vers som jag tycker är mod, rent ut sagt. Den är sjukt bra. Ha i åtanke att Jocke, vad jag vet, aldrig har rappat förut. Alltså den här versen, jag tror jag tycker den här versen är nog den bästa av både min och Anjos. För att just att det är Jocke och allting han har varit med om, liksom alla håller på att klippa hitta hans namn. Alla ska sätta han i drama, alla ska snacka skit om honom för visningar. Och det gör hans text så otroligt mycket starkare än vad våra är.
liksom, för att våra är mer så här punchline liksom, men han, det är känslor i den här, det är känslor i den här texten. Det här är Jocke, men det känner ni till. Utan honom här eller kan hon stå till. Det bara nämna mitt namn så går det video hem. Men det finns bara en Joakim Lundgren. Ni är ett skämt. Allt för ofta får jag se vad ni gör. Du borde tacka mig, mannen, jag betalar din lön. Det är en rap road. Och jag vet att du hör. Du ligger tuff på kanalen, men så slickar du rör. Det är över. Och jag vet vad ni behöver. Det spelar ingen roll hur mycket ni försöker. För alla de som hittade dig blev en sub bara för att de ville titta på mig. Ni kan kalla mig för gudfar. Det är äckligt hur varenda kanal är mutbar. Jag förstår, ni behöver någon att prata med. Men vi går loss på varenda fucking hatare. Nej, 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 alltså. Förstår ni nu hur mycket den här versen är? Hur mycket känslor det är? Och ha i åtanke, det är första gången han rappar. Han lägger en klockrent. Han lägger bars. Det är känslor. Det är bara... Det är knockout. Det där är KO. Låten var klar, men musikvideon hade inte ens påbörjats. Projektet sköts upp mer och mer och mer. Och allting tog bara längre och längre tid. Det hände liksom ingenting. Clueless är en person som har väldigt bråttom. Dessutom så känns det som att man kan läsa av en person som egentligen inte är så intresserad. Det är samma sak med alla dessa boxningsmatcher som alla pratar om att de ska ha med varandra. Så händer ingenting ändå. Så det var samma sak här. Clueless fick ju känslan av att Jocke kommer, det här kommer aldrig hända. Jocke kommer aldrig ta kragen och få det här gjort. Mycket snack, liten verkstad. Så Clueless valde att säga till Jocke att, vet du vad, vi kommer köra nu utan dig. Vi kan inte vänta längre. Så Jocke blev kickad från låten av Clueless och enbart Clueless val för att han vill inte vänta längre. Så gjorde vi låten och musiken har varit jävligt bra. Och ni levererar det som ni levererar en video. För ingen är det intresserad av att få se det som ni clickbait. För att tjäna cash, men att ni gör det trash. Och det var även på musikvideoinspelningen av KO som jag träffade en karaktär som de flesta känner igen som Verse. Pontus Pettersson. Där snackade vi om en rolig kille. Vi hade så sjukt kul på inspelningen. Han är jäkligt rolig att umgås med. Han är social. Han är lätt att ha att göra med. Jävligt rolig kille helt enkelt. Och han var även med i vår musikvideoinspelning. För er som har missat det. Så sitter han bredvid mig i limousinen. I musikvideon. Där lär vi känna honom. Och det var på den tiden han vloggade väldigt mycket. Så han gjorde en vlogg när han var med på våran musikvideoinspelning. Och jag tyckte den vloggen var skitbra. Bra redigerad och han har liksom... Han har skön attityd liksom. Därefter så började Verse då med ett nytt typ av content som kallas för commentary. När han då började prata och roasta folk och driva med folk och göra folk till åtlöje helt enkelt. Det här var då på den tiden som rap roast fortfarande var populärt och jag kände väl liksom att jag vill roasta någon mer, det här är kul. Och jag valde att prata med Verse och säga att jag vill göra en rap roast. Och jag sa liksom, ta det med en nypa salt. Han sa att han skulle svara tillbaks med en rap. Så det skulle liksom bli en Anjo versus Verse typ. Men det blev inte riktigt så. Utan jag gjorde min låt och la en röd tråd som att han var en internetmobbare. Som att han roastade folk ganska hårt. Speciellt barn. Lite som Hydra. Och han var väldigt elak mot folk på internet. Och det är även någonting som han själv har erkänt i efterhand. Att han var... Det content han gjorde innan, det gör honom... Han blir själv mörkrädd av att titta på det. Så att jag hade ju inte riktigt helt fel. När jag sa att han var en internetmobbare i min rap roast. Problemet är att den gick överstyr. Jag gick lite för långt. Och han svarade inte med en rap, utan han svarade med en video istället. Och han valde även att dra in Clueless Swede i det här. Jag bad Verse att ha håll Clueless Swede utanför det här.
Men det gjorde han inte, utan han han började liksom snacka väldigt mycket skit om Clue. Och som ni vet så har jag sagt att jag vill hålla mig ifrån drama 2018. Det har funkat lite si så där. Jag har blivit indragen i något drama mellan Anjo och Vers. Och vad jag gör där förstår jag inte riktigt. Det här är någonting mellan Anjo och Vers. Så jag förstår inte varför Vers drar in mig i det här. Antagligen är det för att få lite mer klicks med att använda mitt namn i rubriken istället för att använda Anjos namn, som faktiskt är killen han har beef med. Vilket gjorde att Clue och Vers blev osams. De hade ingenting med mig att göra. Utan det var deras egna privata grej. Det började slängas en hel del videos fram och tillbaka mellan mig och Vers. Och det gjorde så att han växte väldigt mycket. Och jag fick väldigt mycket hatare. Jag hade tidigare haft en beef med Anis Don Demina. Och fått alla hans följare att hata mig. Nu så beefar jag med Vers. Och har lyckats få alla hans följare att hata mig. Så nu har jag två stycken stora fanbase arméer som inte tycker om Anjo. De gillar inte Anjo. I samma veva så bestämde sig Clueless Swede för att roasta Anis Don Demina. Någonting som han själv valde att göra.